Klubb TV presenteras i samarbete med Jan Scotts, One Partner Group, Riks FM och SKAB. Fredagsmatch på Söderstadion, Hammarby mot Gais inför 11 500 åskådare. Jag heter Åke Ahlberg, är 76 år och var materialare i Gais i 5 år, 2007-2012. Gais i Hammarbys reservtröjor, gula och svarta. Matlillarna hade glömt sina reservtröjor hemma i Göteborg. Historiska matchen, tror jag läste i en tidning sen, om den matchen då, va? Mm. Dels med kläderna, vi skulle inte få spela med de tröjorna enligt Hammarbys ledare då, va? Men till slut så fick vi det. Så vi gick ut med de gula clownkläderna. Alla älskar Gais i Göteborg.